Hej och välkomna till seminariet Införandet av digitala nationella prov. Hur svårt kan det vara? En favoritfråga att ställa när saker verkligen är komplexa. De ser ju ganska enkla ut från utsidan. Jag heter Anna Kelly, jag jobbar på Internetstiftelsen och jag är ansvarig för vår tjänst Skolfederation som är en av de federativa lösningarna som krävs för att kunna skriva digitala nationella prov. Och jag tror säkert att alla ni som är med nu har hört talas om DNP som vi kommer förkorta det till. Men vad innebär det egentligen? Hur kom det sig, hur införmande och hur svårt kan det vara? I chatten så träffar ni på Anton, min kollega, och han kommer att skicka mig små meddelanden på min telefon som jag kommer läsa. Så har ni några skarpa frågor som ni känner att de här vill ni skjuta in till oss och till våra experter, så gör det i chatten. Och annars hoppas att ni fortsätter diskutera som vi har sett under alla andra seminarier. Det är också en del av konferensen, så varmt välkomna. Och med oss här så har vi Johanna Kalén. Och du är kvalitetschef på Swedish EdTech Industries. Och du har också lite fler hattar. Du har en bakgrund inom pedagogik och du får beskriva dig själv. Ja, men jag har ganska många hattar. Ja. En bakgrund som lärare som väldigt många andra. Har jobbat i Lund som IKT-samordnare centralt där, kommun. Och sen har jag jobbat på SKR då, som programansvarig och eller projektledare. Mm. Och nu är jag på Swedish EdTech. Olika hattar, samma frågor, digitala ekosystemet. Hur kan vi få det att funka så att det blir så här jädra bra? Hur svårt kan det vara? Typ. Och så sitter du faktiskt också i SIS. Precis, bra att du påminner. Jobbar med standardisering. Med standarder, precis. Ja. Och en av de standarderna som du jobbar med är ju den som också krävs för DNP. SS 12000. Jag jobbar inte precis med den, men jag sitter ju i kommittén. Så att jag, precis. Ja, men du är med i många delar i ekosystemet. Kan man säga. Varmt välkommen hit. Tack ska du ha. Och sen har vi Christian Ideryd från Kalix kommun. Ja, stämmer. Japp. Och du jobbar som, är det IKT-strateg idag? Ja, verksamhetsutvecklare. Just det, verksamhetsutvecklare. Med digitaliseringsfrågor. Mm. Hur många personer bor i Kalix? Ja, vad är vi nu? 16 000 kanske? Ja. En relativt stor kommun ändå. Vi har väldigt många små kommuner, men det är en lagom stor kommun får man säga. Visst. Och du har också en bakgrund inom utbildning. Har du varit absolut. Lärare? Det är lärare i grunden, framförallt inom grundskolan, men även undervisa i både gymnasieskolan och sen på universitet också. Och sen är du en fena på samverkan som vi ska prata mer om. Ja. Men vi har ju i skolfederationsarbetet så har ju vi skolseminarium. Man sen community med flera hundra deltagare. Och där deltog ju du i våras och fångade upp lite Norrbottens kollegor. Så nu har ni ett litet nätverkskluster kan man säga. Ja, precis. Där ni samverkar kring DNP och skolfrågor. Ja, precis. Det. Jag presenterade ju det också på ett av de tidigare skolfederationsseminarierna. Precis. Jajamän. Ja, det är lysande. Ett sätt att faktiskt göra det svåra lite enklare. Ja, kanske. Du är också varmt välkommen. Stort tack. Och då har vi Olle Melén från Örebro kommun. Hur många personer bor i Örebro? Hur många personer bor i Örebro? Kan vi säga 120 000 med risk för liten fel? Ja, det är nog rätt. Det är nog rätt. Ja. Jag jobbar lite med Västerås och de har alltid kämpat lite där med Örebro, vem som är störst. Jag undrar om inte ni är uppe i 140 kanske. Ja, och sista... Någon kommer rätta oss på chatten nu, det är jag alldeles övertygad om. Det senaste jag läste var att Västerås precis hade gått om. Ja, det är lite... Men det där svänger lite. Ja, men det är också en lagom stor kommun. En väldigt lagom stor kommun. Och du har också en bakgrund inom skolan. Det stämmer, precis som Christian inom grundskolan. Och idag jobbar du med? Som digitaliseringsstrateg för hela utbildningsområdet i Örebro kommun. Så från förskola upp till våra vuxenutbildningar. Lysande. Du är också varmt välkommen. Tack snälla. Och då går vi över till staten, Jessica. Jessica Pålsson, du jobbar på Skolverket. Ja, du är precis. Undervisningsråd. Vad betyder det? Undervisningsråd betyder att man helt enkelt inte är chef, att man är kopplad till verksamheten, att man har en bakgrund, en pedagogisk bakgrund. Lysande, för det har ju du är också lärare i botten. Ja, precis. Jag känner mig i gott sällskap. Ja, det är bra. Det är fantastiskt. Du jobbar inte bara med DNP utan du jobbar mer med digitalisering generellt också? Nej, jag jobbar faktiskt inte så mycket med just DNP utan jag jobbar mer med övergripande frågor kring skolväsendets digitalisering som till exempel det sektorsansvar som Skolverket har men också det förslag till en ny digitaliseringsstrategi som vi just jobbar på. Lysande. Varmt välkommen. Toppen. Marcello Marone, du jobbar också på Skolverket. Jajamän. Men har du en bakgrund i skolan? Jajamän. Ja, fasken. jag är gymnasielärare i botten, svenska och engelska. Men sen början på 2000-talet har jag jobbat i gränslandet mellan pedagogik och digitalisering kan man säga. Och sen har jag varit enhetschef för
kommunal vuxenutbildning på Skolverket tidigare, men sen 2 år tillbaka är jag projektledare för regeringsuppdraget att digitalisera de nationella proven. Lysande. Varmt välkommen, och jag tänkte du kan väl fortsätta precis just där det liksom blev hängande. DNP, vad är det? Hur kom det sig? Exakt, och som jag nämnde, det är ju ett regeringsuppdrag som vi fick för ett antal år sedan. Och målet var då att digitalisera de nationella proven. Det uppdrag vilade på en gedigen utredning som sen blev en proposition. Och den propositionen hette Nationella prov, rättvisa, likvärdiga och digitala. Så när vi fick det här uppdraget så tänkte vi, okej, vad är det för... Alltså det är liksom i ett större sammanhang när man får ett sånt här uppdrag. Det kommer ju bidra till digitaliseringen av skolväsendet, såklart. Det visste man ju redan då. Och det finns 2 effektmål, egentligen 2 mål man vill uppnå från regeringens sida och från vår sida. Den första är att det ska bidra till en mer rättvis och likvärdig bedömning av de nationella proven och bedömningsstöden. Och sen ska det också bidra till minskad administrativ arbetsbörda för lärare. Mm. För de ska kunna fokusera på kunskapsuppdraget. Mm. Så det var de 2 målen man hade, och det är det som vi jobbar med nu. Och för att åstadkomma det så tar vi fram en provtjänst som vi kallar det för, som består av olika delar. Jag tror att vi kommer in på det lite senare. Mm. Så att det är liksom mål och syfte med uppdraget, är att effektivisera och höja det rättvisande och likvärdiga delen av proven. Ja, bra. Vi kommer in på lite mer teknikdelar och lite beskrivningsdelar. Många experter här. Kan man säga om man är för eller mot DNP? Alla är väl för DNP, va? Finns det någon kritik utifrån de perspektiv ni företräder, så att man har någon frågeställning eller tycker att det är utmanande på något sätt? Eller var det kanske inledningsvis? Är vi förbi det stadiet? Är det go DNP? Alla ska ju göra det, men det finns inga komplikationer i det. Komplikationer Nej. Finns det ju såklart, ja. Och det är inte en helt enkel process. Så jag tänker att vi är fortfarande i det läget att alla kanske inte riktigt faktiskt vet att vi håller på att digitalisera nationella proven. Fast delar, skrivproven har varit digitala sedan, 2018 eller 2019? Ja. Så att det är väl det i så fall, om man tänker att det bara är att de inte vet, eller att de tycker att det här vill vi inte göra. Men annars så tänker jag att alla ska ju på det här tåget, så att det är ju inget... Vi ska bara göra det så bra som möjligt. Jag kan nämna också de effektmålen som vi uppnår. Det kommer att ta tid. Så att det ska upplevas som mer effektivt i början, tror jag att det kanske kommer inte upplevas så. Speciellt i den här fasen av att införa det. Så det kanske tar några år innan man känner att vi har nått de där målen gemensamt. Och det ska vi också utvärdera på Skolverket efterhand och se, nådde vi målen med det här. Men vi har absolut också hört att lärare där ute, några stycken kanske inte vet alls att det här kommer att digitaliseras. Så att det är en kraftsamling, tror jag, för hela skolväsendet. Det är både det offentliga och det privata. Alla måste jobba tillsammans för att klara det här. Ja, men jag kanske ställer frågan också lite klumpigt, men för att vi gör de här seminarierna också, att vi tänker att det finns många som jobbar med övrig digitalisering i samhället. Och när man gör den här sortens stora systemförändringar, vilket det ju är, det kan ju låta rätt enkelt om man inte jobbar i skolans värld. Ja, provet ska vara digitalt. Hur svårt kan det vara? Så, men det är en ganska stor förändring i klassrumsmiljön och i handhavandet och så. Och precis som du var inne på, Marcello, innan det blir bättre kanske det kan upplevas som lite administrativt utmanande att få det att funka. Vad säger du, Olle? Vad säger dina kollegor i Örebro? Ja, vad säger de om DNP? Nej, men det är väl klart, det är precis som Johanna är inne på, att det är en förflyttning vi måste göra. Och den är ju inte valbar. Vi måste ju göra den här förflyttningen, och den är ju stökig och bökig. Samtidigt så vill jag nog ändå passa på att säga det, att det är klart att det här är ju en pusselbit av liksom en hel digitaliseringsförflyttning. Och den är väldigt viktig, skulle jag påstå. Så jag tror att bryta ut bara den enskilda liksom DNP-pusselbiten och prata den, ja, då är det stökigt, det är bökigt, man vet inte hur är det med tekniken, enheter, räcker min digitala kompetens som den är idag? Ni vet, den typen av frågor. Men vi måste också försöka se det utifrån en helhet. Att det är en förflyttning i digitaliseringsarbetet.
en systemförändring. Ja, verkligen. Ja. Och som du säger, det ger många andra positiva sidoeffekter. Oh ja. Det ser jag ju nu på våra skolseminarium, på framförallt lite mindre friskolor. Som det är ganska mycket de behöver göra för att uppnå den standard för att kunna införa DNP. Som är bra och som blir, gör deras arbete och administration bättre. Men såklart inte kanske var något de hade tänkt sig just nu. Hur ser det ut i Kalix, som också är en precis lagom stor kommun? Precis lagom stor. Nej, men precis som Olle säger så tror jag det är viktigt att se DNP som en del i ett större digitaliseringsarbete. Sen är det ju också diskussioner som vi har fört med lärare och sådär, att det finns, man behöver ju också få lite vägledning i vad det innebär. Och då känner jag att jag då, som sitter på utbildningsförvaltningen tillsammans med mina kollegor, har en viktig del i det där också, att inte digitaliseringsfrågorna stannar på förvaltningen, utan det också naturligtvis kommer ut i verksamheten. Mm. Så att informera löpande om både tidplan och nuläge och det framtida arbetet, det tror jag är en viktig del i att få ut det i verksamheterna. Mm. För det är ju också, det är ju där det kommer hända. Mm. Det här spännande. Så det är en kommunikationsapparat också, att få det här att fungera. Ja, men det är det ju. Och sen har vi funderat lite grann också på hur kan vi lösa det genom att nå våra lärare på ett enkelt sätt. Mm. Så där har vi byggt upp en sida på intranätet som vi har planen att uppdatera fortlöpande då. Och sen naturligtvis så finns det möjligheten att man är ute på arbetsplatsträffar eller på större möten eller någonting. Mm. För jag tror att det är jätteviktigt också att, och det är ett sånt där medskick jag skulle vilja göra, att se till att inte DNP-frågan stannar för centralt, utan att det ändå kommer ut i skolan. Ja. Jag tänker, där har ju ni har ju ett omfattande informationsarbete, och där krokar vi arm också, för vi gör ju vårt frivilliga skolseminarium. Så att vi fyller ett litet hål där, ett gap, ett litet mellanrum. Och ni har ju också informationsseminarium och webbinarier och liknande. Vad möter ni för slags frågor idag? Alla möjliga frågor faktiskt. Ja. Nej, men vi har, jag kan säga att det vi har fokuserat på är att ta fram stöd och informationsmaterial. Mm. Och sen är det ju huvudmannens roll och skolans roll att tillämpa det. Mm. Och ärligt talat så har det varit lite svårt att nå igenom bruset i covid-tider och annat. Mm. Så att alla vi måste hjälpas åt. Men jag tror att huvudmannen måste, alltså, man kan tänka, kanske jag skulle ha sagt i början också, att vi ska börja införa det här 2024. Mm. Så de första bedömningsstöden som är frivilliga då görs under våren 2024, och de första nationella proven görs digitalt hösten 2024. Mm. Ska man tycka att det är ganska långt bort i tid, men det är inte det. För att man behöver kanske upphandla digitala enheter, öka sin internetkapacitet etc. Så att vi har verkligen försökt nå ut med den här informationen, och jag tror att vi alla måste hjälpas åt med det. Och precis som du var inne på, att liksom, okej, konkretiserade och lokaliserade så att säga, så att man lokalt kan ta del av det. Så att det är så ett jätteviktigt budskap för mig här idag, det är att bevaka skolverket.se/dnp. och vi uppdaterar informationen ganska regelbundet där också. Det är ett digitaliseringsprojekt, så att det händer saker hela tiden. Så att det är en väldigt stark uppmaning till alla. Ja, men jättebra. Vad blir rollen för edtech-bolagen? Hur många edtech-bolag har ni, Johanna? Vad har vi? Drygt 100 medlemmar nu i vår organisation. Och det är ju allt från de som jobbar med undervisningsnära tjänster till prov- och bedömningstjänster, till kommunikationsplattformar, till hårdvara. Så att det är som en brokig klass elever, brukar jag säga. Ja. Superintressant. Ja. Men jag tänkte, det här är ju ljuv musik i mina öron. För att det jag hör är ju att man ska ju inte se DNP som ett separat projekt, utan det här, de investeringar man gör i teknik och pedagogik och alltihopa, det är ju till gang för hela digitala ekosystemet. Mm. Och om man då tänker huvudmän som kanske är fristående skolor, men om vi har huvudmän som är kommun, där är det ju också superviktigt att inte tänka silo skola, utan verkligen titta på de tjänster man kanske redan har kring inloggning eller vad det nu kan vara. Mm. Så det är ju, och vi har ju också en vägledning. Alla har ju vägledningar, för att vi försöker hjälpas åt här just för att nå ut i bruset. Mm. Och den tog vi fram då för något år sedan, just för att peka på att de här investeringarna ni gör nu, de är värdefulla även när ni ska koppla på ett digitalt läromedel eller när ni ska koppla på någon annan tjänst. Så att det är väl den som är. Sen kan man väl också, alltså vi tänker så här, som jag sa tidigare i försnacket här, att leverantörerna,
hårddraget, de bygger det ni kravställer. Så kravställ rätt. Mm. Alltså lite så här, och tänk modernt, tänk framåt, tänk inte bara provplattformen nu, utan tänk resten också kopplat till standarder och allt sånt där som vi säkert ska komma in i sen. Mm. För att vi behöver ju att ni huvudmän och skolverk blir jäkligt bra beställare så att leverantörerna kan vara vassa leverantörer. Och det blir kostnadseffektivt också. Beskriv då liksom det här ytterligare ekosystemet utöver DNP. Vad är det för någonting? Vad tänker vi oss då? Vad är det vi ska beställa av edtechbolagen? Ja, men det beror ju på vad det är. För igen, vi har ju massa olika medlemmar. Så det kan ju vara, det ska ju funka hela vägen ut i klassrummet. Eleven ska ju inte ha något problem när eleven loggar in och ska komma åt vad det nu är eleven ska komma åt, om det är en provtjänst eller en matteapp eller läraren som ska administrera sitt lärande i något skoladministrativt system. Allt det här ska ju funka, plus att det sen då gärna ska funka med kommunens övriga om man nu är kommunal huvudman, så att säga. Ja, du tänker den ökade kunskapen som också kommer av att sen faktiskt jobba mer digitalt i skolan. Ja, och att få till de här hygienfaktorerna som jag tänker lärare och elever ska inte behöva egentligen bry sig hur det funkar under huven. Så. Mm. Utan det ska funka säkert och bra. Vi fick en del kommentarer i första seminariet som vi hade idag också kopplat till att det var lät som att vi pratade bara om digitalisering som något teknikdrivet och väldigt mycket tekniska aspekter. Och nu råkar jag just omgiven här av 5 stycken utbildade pedagoger, didaktiker. Så jag tänkte, kan vi bara ta en liten runda, för jag tycker det var bra kommentarer som kom i vår chatt. Och jag tänker att för många av oss är det så självklart att den pedagogiska dimensionen av det här finns. Så det kanske ibland glömmer bort det. Men Jessica, nu är du expertpedagogen här från Skolverket. Kan du säga någonting om den pedagogiska dimensionen av införandet av DNP? Ja, men jag tänker att det är en naturlig utveckling på något sätt av det som sker inom undervisning idag. Att digitala verktyg är ett av många verktyg som används för elevernas lärande och det kan förstärka elevernas lärande. Och då tänker jag att då är det ju helt rimligt att eleverna också ska få använda de verktyg man är vana vid för att visa sina kunskaper i ett nationellt prov. Och det här såg vi ju ganska tidigt när det gäller just det här att skriva text med tangentbord istället för att skriva för hand. Där såg vi, det var ju många elever som upplevde att det var en svårighet för dem att de var tvungna att skriva för hand istället för att få använda sina digitala verktyg. Så det var ju därför vi tidigt införde just skrivprov på dator. Mm. Och det finns ju utmaningar som jag förstått också för en del skolor där eleverna inte har varit så vana vid tangentbordsarbete. Så då får de lära sig det. Men det kanske finns fördelar som kommer av det också. Eller vi kanske ska inte vara överdrivet positiva heller. Eller hur ska vi tänka där? Nej, men det blir ju ett skifte naturligtvis. För en del skolor har kommit väldigt långt och en del elever är väldigt vana att jobba med digitala verktyg, medan andra skolor har mer utvecklingsarbete kvar att göra. Och hos dem, där ser vi ju, vi har till exempel en insats som riktar sig just mot de som inte kanske har kommit igång eller väldigt lång utvecklingsresa kvar. Och där ser vi ju att DNP eller digitala nationella prov ofta blir startskottet för att komma igång. Så på så sätt tänker jag att det har en möjlighet att öka likvärdigheten när det gäller digitalisering stort. Man kan säga också en viss tillämpning av det som redan står i våra styrdokument, alltså i läroplanerna. Att det här blir liksom ett praktiskt genomförande av det som förstärktes de digitala skrivningarna i läroplanerna i 2018 kom de. Och då, det är ju det vi faktiskt nu ser då 2024 att de ska tillämpas i hela skolväsendet, så att säga. Så att det är en viktig aspekt i det där. Så går det ända in i varje klassrum i slutändan som gör nationella prov. Ja, jag måste säga, det säger ni, det är ju också så självklart att ja, det här ska ju göras. Men det ingår ju också lite i en sån här stort systemskift och faktiskt även i andra sektorer än bara skolan, men kanske framförallt skolan, att också diskutera och förstå, ja det ska ju göras men är det rätt och så. Jag hör ju mycket av de diskussionerna. Är det ett framgångslok i Örebro eller har ni den här... Du pratade om det positiva och möjligheterna och så. Ja. Hur hanterar du den här liksom, dynamiken? Ja, hur hanterar vi dynamiken? Det är ju en utmaning, såklart. Men jag tror att det är jätteviktigt, precis som några av er har varit inne på, att just se det här som någon form av hävstångseffekt utifrån digitaliseringsarbetet. Och sen kommer det kommer vara massor med frågor som vi inte har svar på idag, som vi kanske inte har svar på imorgon. Men allt ifrån hur vi tekniktätar med enheter och det kostnadsutrymmet, för det är en ganska stor budgetpost. För många skolhuvudmän. Så att vi har liksom rätt teknik på plats vad gäller just enheter. Men att kunna, jag vill återigen trycka på det, men att liksom ta tillfället i akt, precis som Christian är inne på med flera, att
använd det här nu. Nu ska vi höja, nu ska vi tänka lite mer långsiktigt, nu ska vi höja liksom vår förmåga att faktiskt arbeta mycket, mycket mer digitalt. Mm. För det är det här som vi har framför oss, många år framåt. Mm. Bra. Så lite svårt kan det vara, men det ska ändå göras, så det kommer att kunna göras. Absolut, det ska vi nog vara jättenoga med att poängtera, att svårt kommer det vara i många fall. Jag vill tillägga en sak också, så apropå kravställning, alltså vad är det vi faktiskt kräver? Det gör vi via våra föreskrifter om nationella prov. Och de har vi jobbat med intensivt och stämmer av eventuella DNP-relaterade kostnader med huvudmannaorganisationer och andra. För att se, liksom, är det här kostnadsgivare eller inte? Alltså, vad är en specifik DNP-kostnad? Det är en ganska svår fråga. Men vi bollar det, och målet är att någonstans vid halvåret 2023, alltså någonstans i juni 2023, så ska vi gå ut med de här föreskrifterna efter att de har gått på remiss och allting. Och där står det ju då, kommer det stå väldigt tydligt, det är det här som krävs, alltså, enligt föreskriften. Men vi har behövt innan dess informera om att ni kommer att behöva ungefär så på skolverket.se/dnp att vi försöker förklara de tekniska förutsättningarna och redan nu innan vi har föreskrivit någonting. Så att det är en balansgång, men vi hoppas och tror att det har varit tillräckligt tydligt för huvudmännen och skolorna där ute att förbereda sig. Mm. Amen, det är liksom kravställningen från vår sida, kan man säga. Bra. Det är väl viktigt att man kommer igång så fort som möjligt. Absolut, så det är därför vi skriver att tänk på att göra det här redan nu. Mm. Och sen kommer det fastställas i en föreskrift i vissa delar. Ja, men det är bra. Jag tänker att vi ska komma tillbaka om en liten stund, Marcel. Precis. Så ska vi prata lite mer teknik och krav. Absolut. Och federering och sådana där saker. Ja. Nu tänkte jag bara att vi skulle snacka lite samverkan. Samverkar ni med några i Örebro? Åh, den där skulle jag nästan vilja passa till Christian, för han är ju expert på det här. Det var lite för att värja mig själv lite. Ja, okay. Ja, men det är bra. Christian, vad betyder samverkan i de här sammanhangen? Nej, men det är ju samverkan på flera plan, tänker jag. Dels så finns det ju om vi börjar, tänker jag, i det lokala perspektivet, så är ju samverkan för oss att kolla på till exempel skolverket.se/dnp och försöka ta ner lokalt vad det här betyder, och sen föra en samverkan med i vårt fall då en IT-avdelning. För vissa av de här frågorna så känner jag att det kan vi på förvaltningen äga, men det kräver en samverkan mellan oss och IT-avdelningen. Men sen, det är ju den ena delen, men sen behövs det ju en samverkan från förvaltningen ut på de olika skolorna eller de olika enheterna. Att informera och att stötta i den digitala kompetensen. Och att det är viktigt att vara konkret i det där också. Att kunna ha ett fortlöpande arbete. Men om vi lyfter upp det i ett större perspektiv, så utifrån ett skolfederationsmöte då, så blev det av slumpen att Kalix, Pajala och Gällivare kommun hamnade i samma chattrum eller den här breakout rooms när vi skulle diskutera DNP. Och det blev egentligen bara en att vi fortsatte mailledes efter det då. Och sen så växte det här, och att vi plockar in då alla 14 kommuner i det här. Vi skapade ett forum där vi egentligen började med att titta på hur ligger vi till just nu. Vilka utmaningar ser vi? Men i och med att vi växte och så blev det ju också viktigare med att någonstans skapa en gemensam målbild. Vad är det vi vill ha ut av det här arbetet? Och där så lyfter vi ju konkreta frågor. Dels för vad som behandlas på skolfederationsmötena. Det kan vara lokala frågor som är olika i kommunerna. Typ GDPR. Typ GDPR, typ teknisk försörjning. Hur man säkerställer tillräcklig bandbredd och så vidare. Så att på något sätt en jätteviktig del att skapa en gemensam målbild och... Mm. Och diskutera de här frågorna, för att alla nu, vi är ju satt alla att ska rodda i den här världen kring DNP. Och att alla ska sitta och uppfinna samma boll på något sätt, det känns inte så effektivt, tror jag. Utan jag tror att det är bra att erfarenhetsdela och kan samverka i de fall det är möjligt. Mm. Vi är ju några från Skolfederation som snart ska ha möjligheten att faktiskt fysiskt umgås mer och träffas i Luleå. Och då tänkte jag en fråga som vi kommer ha med oss och som du kanske kan
liksom glänta lite på förlåten kring. Det är ju att alla har ju idag inte de förutsättningarna. Alla har inte en federativ lösning där skolfederation ju är den som vi företräder. Mm. Och alla är inte DNP-redo, som vi kallar det lite slarvigt sådär. Marcella ska få beskriva lite mer sen vad det innebär. Men kan du hjälpa oss att förstå varför? Hur svårt kan det vara? Alltså, varför är man inte där? Du har ju beskrivit liksom vad ni gör och vad ni behöver åtgärda och så. Men det är ju inte bara att trycka på en knapp. Men var sitter utmaningarna idag? Nej, men jag tror att nu är det ju svårt att så här resonera i ett större perspektiv eftersom det är många som lyssnar på det här. Men det som har varit viktigt, det är att kroka arm med... Man börjar någonstans helt enkelt och börjar kroka arm med dem som man vet är inne i de här frågorna. Och vet man inte, då frågar man runt, tänker jag. Mm. Och jag menar, det kanske inte handlar om att man ska gå ut och göra en gemensam upphandling, utan det kanske i mycket fall handlar om bara att delge lite grann av sina erfarenheter eller sin kompetens. Och tänker jag, det ska inte spela någon roll egentligen om det är en kommunal huvudman eller en enskild, utan vi är ju alla i samma och ska hjälpas åt. Mm. Det är ju... Så det är ju egentligen jättelätt att samarbeta och samverka. För det handlar rätt mycket om att bara delge kunskap och lite... Ni har ju checklistor och så, såklart på Skolverket. Men det handlar om att kanske förstå checklistan och hur gjorde ni där och diskutera. Ja, absolut. Och för oss i Norrbotten har det varit en väldigt viktig del att på något sätt skapa en gemensam förståelse. Mm. Tänker vi lika kring de här frågorna? Vad betyder det här för er? Och vad betyder det för oss att föra en diskussion? Mm. Och sen kan ju det utmynna i mer så här konkreta lösningar, att man ställer direkta frågor, att hur har ni gjort den här tekniska lösningen? Nej, men vi har gjort det på det här sättet, jaha, det var intressant, det var inte tänkt på och så vidare. Mm. Så att det kan föda mycket annat. Men jag tror att det vi, om jag nu ska företräda de 14 kommuner som är med i vårt nätverk, det är att tänka lite grann bollen i eget knä. Vad kan vi göra för att bidra till att höja vår gemensamma förståelse? Och jag menar, var inte rädda, ska jag vilja göra ett medskick till var inte rädda för att ta kontakt med någon. Mm. Och bara ställ frågan. Frågan är fri. Ja, visst. Mm. Men jag tänker också, det är ju, när du beskriver så tänker jag, det här är ju rätt mycket också klassisk förändringsledning i stora systemförändrande projekt. Man kan ju säga att DNP ändå är ett projekt. Mm. Och det är ju att faktiskt få kunskapen och redskapen att fästa i en system. Om vi var pedagoger skulle vi väl säga liksom internalisera kunskapen och göra den till sin egen. Det är ju någonting där, och det tänker jag är en bra reflektion att göra, för att det låter så instrumentellt. Vi ska införa DNP och vi ska ha standarder och vi ska ha system och eleverna ska visa rätta och det ska vara likvärdigt och så. Men för att faktiskt komma dit så handlar det om att acceptera och ta in den här förståelsen. Där har ju du varit på flera gånger också, Olof, sagt att det här kan vara en hävstång. Så. Men jag tänker, ni är ju en lagom rätt stor kommun. Lagom rätt stor, ja. Kan ni dela mer? Kan ni hjälpa? Kan man ringa dig? Absolut. Ni kan ringa Olof. Absolut. Hör av er så löser vi det. Nej, men jag tänker bara en replik på Christians förklaring. Och det är klart, samverkan är ju otroligt viktigt. Det kan vi alla konstatera. Det måste vi göra. Jag tror att det är jätteviktigt att man också... Christian, ni har ju ett lysande exempel på hur ni faktiskt har byggt en samverkan utöver kommungränser. Jätteviktig aspekt. Jag tror att den här interna, som du också är inne på, liksom inom den enskilda huvudmannen, det vill säga samverkan där, kommunikationen mellan utbildningsområde, kanske IT, jätteviktig. Där måste vi hitta samverkan. Vi måste hitta bra modeller för det. Jag tror att det är superviktigt, bara, det är väl mitt inspel i det, att vi inte lämnar liksom vare sig den enskilda läraren, rektorn eller vem det nu må vara ensam. Utan vi måste faktiskt samla upp, vi måste hjälpas åt med det här. Sen om det sker på en huvudmannanivå för alla utbildningsområden på ett ställe eller enskilda liksom ser olika ut. Mm. Och sen tänker jag att det är kanske det viktigaste, det är också att vi måste tänka att det är ju eleven i fokus. Att det ska bli så bra som möjligt. Sen måste vi försöka stötta det på en massa olika sätt, både från myndigheten men också från huvudmännen. Mm.
Ja, men det är bra. Adoptera lärare tog jag med mig, Jessica. Ja, men jag tänkte fortsätta på det här med samverkan. Jag tänker att finns det något som samhällets digitalisering verkligen utmanar, så tror jag att det är vår förmåga till samverkan. Det ser vi ju också på nationell nivå. Det är ju jätteviktigt att vi samverkar brett, både inom skolsektorn men också utanför skolsektorn. Behöver vi samverka för att skapa goda förutsättningar för att det här liksom ska gå att hantera på huvudmannanivå sen. Så ja, en jätteutmaning och ett spännande arbete framåt. Ja, jag tänker, jag har ju själv också varit suttit i staten i några omgångar och i myndigheter. Och jag tänker, det är ju, jag tänker ibland på er som jobbar på Skolverket att det måste ju också vara lite frustrerande så. Inte för att jag ska leta problem, men man tänker att då sitter ni där och kan ni bara trycka på knappen liksom, och så kommer hela apparaten rulla ut sig. Och ni kan göra föreskrifter, och ni kan lyssna och ni kan förstå och ni kan också samverka med många parter. Men det som ni målar upp nu, det är ju att det som faktiskt sen också måste ske är inte något ni kan trycka på knappen, utan det handlar om att få förmågan hos alla kommuner och alla skolor och alla lärare och alla rektorer, så att alla elever faktiskt får den här likvärdiga förutsättningen, och så att vi sen kan faktiskt också hävstånga in det som vi tycker är positivt med digitaliseringen och den sortens användning och utveckling, både pedagogiskt och tekniskt, som vi vill se. Vad tänker Ja, men jag vill ju gärna bygga vidare på samverkan och samarbete och samsända. För att det är precis som ni säger, det är jätteviktigt att samarbeta och samverka. Och det är jätteviktigt att samarbeta med branschen också. Nu när det finns en branschorganisation så kan man ju samarbeta med en som är leverantörsneutral, eller om man nu ska kalla vår part då. Men och här är det ju, för vi samarbetar ju väldigt mycket med på Skolverket, med SKR och med kommuner för att se till att det här blir bra. För det är ju så vi kan dela kunskap. Man kan inte sitta på varsin kammare, för det blir inte bra i slutändan. Men sen så tänker jag att vi har ett samarbete inom EdTech, alltså inom vår förening, där våra bolag också har utbyte och samverkan. Och då är det ju konkurrenter ibland så, och ibland behöver de samarbeta så att de kan bygga bra lösningar till sina kunder då. Och vi har en avsiktsförklaring bland annat kopplat till SS 12000-standarden, så att man liksom, ja, men vi gör liksom vad vi kan utifrån branschperspektivet också. Och sen är det ju, men från Skolverkets sida så ni tar fram era vägledningar, men ni kan ju inte peka på specifika leverantörer. Men det kan ju vi. Så edtechkartan.se/DNP. Jag är osäker på om det är DNP på slutet där. Men på edtechkartan finns vägledning där vi liksom kopplat till er vägledning kan peka på de här leverantörerna finns som ni ska samverka med och samarbeta med. Så. Härligt, nu är vi igång. Jag tänkte bara att en viktig pusselbit i det här är den självskattning man ska göra som rektor på en skola för att se, okej, hur ligger vi till i de tekniska förutsättningarna? Det finns organisatoriska också. Och då faller det ut från den självskattningen var man behöver täppa till luckorna, så att säga. Och det är där samverkan kommer in. Så kanske man ska börja med att titta på, okej, hur ligger vi till? Och hur kan vi få hjälp att nå en liksom total förberedelse för DNP? Så det är en liten pusselbit i det som vi nyligen har lanserat då på webben. Jag tänkte bara en kort kommentar. Att det är också en väldigt viktig del det här som du säger med... och jag tänker att det är ju kanske någonting som kommer via samverkan, att man diskuterar för att på något sätt bygga en gemensam förståelse kring vad är det vi behöver och på det sättet öka den gemensamma beställarkompetensen. Precis. Både beställar- och leverantörskompetensen. Absolut. I det. Absolut. Vi har ju ett inköpsstöd också som vi håller på att titta över nu just för att liksom bli, ja, men vad tycker branschen? Hur ska en kravställning för interoperabilitet se ut då? Mm. Så kan man ha en dialog kring det. Och hur tycker ni att den ska se ut? Och så kan man mötas där, så tänker jag då, hur svårt kan det vara? Då lyfter vi Sverige. Ja. Jag ska återkomma lite mer teknik till dig, Marcel. Och då ska jag sätta skolfederation också i en kontext. Det är ju en federativ lösning. Och vi finns idag i 2/3 av Sveriges kommuner. Nästan 200 som är medlemmar i skolfederation. Och ett stort antal friskolor, varav några koncerner. Det är fortfarande ett antal hundra kvar som inte har en federativ lösning. Men det vill jag bara säga, den driver vi från Internetstiftelsen, har utvecklat i 10 år med egna medel. För att vi såg att det här är en viktig funktionalitet för att få samhället och att få internet att funka bättre, vilket ju något vi brinner för på Internetstiftelsen. Och den federativa lösningen vi har, skolfederation, den är ju, kan man säga, i det här sammanhanget där vi pratar tvådelad. Det är ju ett krav att ha en federativ lösning för att göra DNP, så de som har skolfederation kan använda den för DNP. Men det är också så att den ger ett mervärde, därför att den ger ju också då
för att förenkla det. Jag vet att ni är många där som har ännu mer kunskap, men vi gör det söndagsmiddag enkelt just nu. Man kan berätta för någon granne. Det är en single sign, blir en single sign-on-lösning kopplat till läromedel. Och där ser ju vi att de skolor vi jobbar med som behöver hjälp att komma igång, de här lite mindre, de som kanske inte har resurser, inte har en Christian att samverka med, de behöver ju också hjälp av sina andra leverantörer. Och där ser ju vi att edtechbolagen och andra teknikbolag kommer in för att faktiskt kunna hjälpa till. Last mile, längst där ute, de som behöver liksom implementationsstöd i hela den här, i allt det där man behöver. Och vad är allt det där man behöver? Federativa lösningar, SS 12 000, provtjänster. Oh, just det. Hjälp oss, ja. Marcello. Nej, men, egentligen, jag nämnde det förut, vi tar fram en provtjänst, en helhetslösning så att säga, för digitala nationella prov och vissa betygsstödande bedömningsstöd. Och den ska ju vara kostnadsfri för huvudman. Och det är därför vi inte har pekat på några befintliga leverantörer av digitala prov. Utan vi har gjort en egen upphandling av en provplattform och bett den leverantören att anpassa sin plattform utefter våra krav. Och det kommer att vara klart inom kort. Så, och sen så kommer naturligtvis restuppgifter att finnas som i alla digitala projekt. Men så egentligen om man tar den här provtjänsten, hjärtat i den, det är ju själva provplattformen. Men för att komma åt den, för att komma åt provplattformen, så finns det två delar som är jätteviktiga. Den första delen heter användarprovisionering. Och det är ett stort ord, provisionering, men jag tänker så här. Det kommer från ordet provide på engelska, att förse med någonting. Så på något sätt så ska man förse Skolverket med uppgifter över vilka användare som ska ha åtkomst till provplattformen. Det kan vara rektorer, lärare, elever, administratörer, etc. Så det är det första steget. Och då finns det tre sätt att förse oss med den informationen. Och den informationen finns på skolverket.se/dnp. Sen, så när man väl har försett oss med de här användaruppgifterna, alltså ja, vilken klass någon går i, vilken skolenhet, kod som gäller och så vidare, då måste man kunna logga in. Och det togs ett beslut för länge sedan att just det här med federerad inloggning, alltså single sign-on, alltså att man ska använda i möjligaste mån de uppgifter, användarnamn och lösenord som man redan har i sin skola. Det är de man ska använda för att komma åt vår provtjänst. Ja, och då ska man ha en sån lösning helt enkelt för att kunna logga in. Och det är jätteviktigt. Och det finns också information om det finns olika sätt att göra det här på. Och sen då så kommer man in i själva provplattformen. Och där är det då rektorn som tilldelar roller i provplattformen. Och så genomför eleverna proven. Och så lärare bedömer elevsvaren. Och så får man ut ett betyg på provet helt enkelt. Och den sista delen är att vi då någonstans ska arkivera allt det här. Och idag så är det ju huvudman som ansvarar för arkivering av nationella prov. Men det kommer vi att hantera sen med vissa undantag. Om till exempel någonting händer utanför den digitala provplattformen, om man gör det på papper, då måste nog, om man ska bevara det pappret, så ska det ske lokalt hos skolan. Men i övrigt så är det Skolverket som ska hantera arkiveringen. Så många av de här grejerna gör ju att det blir effektivare. Så att det är liksom provtjänsten som helhet. Och det ställer ju krav då på provisioneringskapacitet. Kunna logga in på bästa möjliga sätt. Och sen genomföra proven. Så att det, hur svårt kan det vara? Nej, men, och det är där vi ser att när man är inne i, och jag kan säga det också, att vi har gjort tester nu på sistone där hela det här flödet fungerar. Alltså att skicka över användardata till oss, både för individer och grupper. Alltså undervisningsgrupper som vi kallar det. Logga in mot de uppgifterna. Allokera roller i provplattformen. Genomföra prov. Så att allt det där har vi testat och det funkar. Men det förutsätter att man har det där på plats. Och vad gäller standarder, bara väldigt snabbt, så finns det en standard för just den här provisioneringen som heter SS 12 000. Och det handlar om att en huvudman säger, nu är vi redo, nu har vi sammanställt alla våra användaruppgifter, ni kan hämta dem. Och då hämtar vi dem, och det kallas för pull. Det är det som SS 12 000 standard är. Den tidigare standarden, det var push, att man skickade till oss. Så vi tillåter båda. Och för de som inte har det här, som tänker bara, jag har bara en Excel-fil. Okej, det kan vi acceptera
under en viss period. Mm. Men sen vill vi ju, för att det ska vara så rättssäkert som möjligt, att det blir den här standardiserade tekniken som det vilar på. Så ni liksom ser lite, inte mellan fingrarna, men ni ser att det här är en omställning. Absolut. Och att ni måste vara liksom lite mjuka i den hanteringen för att få det att fungera. Och bara väldigt kort så tänker jag väldigt snabbt, är att tanken nu, det som vi ska föreskriva om, nu är lite förhandsinfo, det är att man ska kunna skicka det till oss senast 30 dagar före provet. Ja. Så provisioneringen till oss, alltså överföringen av data, ska ske 30 dagar före. Sen kan man göra lite justeringar efter det. Men det ger också alla lite andrum att säga, ja men det blev lite konstigt där, man kan anpassa det. Mm. Så att, yes. Ja, men jag förstår det, och då har ni också tagit lite höjd för att det är utmanande. För, alltså, vi har ju väldigt många olika slags skolor, och de allra minsta är förmodligen de som har svårast och så. Ja. Bra. Jag ska också säga till er i chatten att om ni tycker att det är mycket orättvis reklam här, så är ni varmt välkomna att också lägga egen reklam i chatten för andra tjänster eller tillföra andra perspektiv. Ja, absolut. Och skolfederation.se kan vi också nämna. Men det är fritt fram, och vi kommer gå in och läsa chatten sen. Jessica, varsågod. Vi pratar jättemycket om teknik, men jag vill också trycka på att elevernas digitala kompetens är också en jätteviktig likvärdighetsfråga i det här, så att vi inte missar den. Och det är ju också någonting som tar lite tid. Ja. Man måste förbereda det här innan. Det kan man inte göra en månad innan provet, utan här måste man bygga om undervisningen. Och för att eleverna ska få den digitala kompetens som det står framskrivet i lärokurs och ämnesplaner, så behöver ju lärarna ha kompetensen att undervisa med hjälp av digitala verktyg. Så det här är ju ett jättestort ansvar, tänker jag, som ligger på huvudmännen. Mm. Och jag har fått en fråga från chatten, och den kanske egentligen är till på Skolverket, men jag tänkte vinkla den lite så att den landar i Örebro istället. Ja. Vi ser om det flyger. Och frågan är ju, i många skolor så finns det idag redan upphandlade provplattformar. Andra provplattformar än den som DNP kommer gå i, som ni har upphandlat. Och det här är ju en känd fråga som har cirkulerat, såklart. Varför gör staten eget istället för att upphandla andra? Och jag tänker, istället för att besvara den, för den har säkert många intressanta vinklingar och vrår och så tänker jag den pedagogiska liksom förändringsresan. Till exempel att ni har andra provplattformar idag, du ska prata med era lärare, de ska du förbereda eleverna för den här nya pedagogiska situationen, de ska genomföra prov i ett nytt system och så. Hur ser du på den? Ja, jag drar en liknelse. Mm. Jag kommunicerar med mina vänner på säkert 3, 4 eller 5 olika plattformar idag, tänker jag. Så varför ska vi inte då kunna arbeta i det här fallet på olika digitala provplattformar? För det är ju ändå en sån kontext som samhället ser ut idag. Mm. Det finns ju inte en plattform där vi socialt umgås idag. Det finns ganska många. Mm. Och de flesta av oss, med reservation nu, med de flesta, klarar ju faktiskt att hantera väldigt många olika plattformar i sitt sociala liv. Så varför ska vi inte då kunna bygga, precis som Jessica är inne på, en digital kompetens hos våra elever att klara att hantera flera olika delar? Återigen, en del av den digitala förflyttningen. För vi kommer aldrig kunna enas om det här är den ultimata provplattformen som alla använder i hela nationen. Det kommer inte gå. Och jag tror inte att det är rimligt heller att ha en sån ambition. Det är ett bra svar. Du, återigen så vänder du här lite till det positiva. Så det tycker jag är bra. Du tar, men det är jättebra, för ja, det hjälper oss. Det var väl. Ja, nej, men det är ju viktigt också att inte fastna i utmaningarna. Och så. Men bara en kort fråga då till Skolverket. Varför valde ni att upphandla och inte möjliggöra för alla möjliga slags provplattformar? Ja, men det var ju framförallt att det inte skulle kosta någonting. Alltså om vi hade sagt istället att vi har det befintliga ekosystemet och så kan man egentligen konsumera provfrågor från oss. Och om man vänder på det så fanns det likvärdighetsprincipen där också, att det inte var samma gränssnitt för alla och så. Men också just den här kostnadsaspekten. Det blir en sorts standardisering från vår sida, att det finns en plattform som alla kan nyttja och som vi kan påverka. Själva. Har man för decentraliserat så blir det svårt att nå den likvärdigheten. Nu blir det aldrig helt likvärdigt för att det är liksom olika digitala enheter och så vidare man kan använda, men vi försökte få ner det så mycket som möjligt genom att upphandla en plattform. Ja, men jag förstår. Hade ni inte gjort det så hade diskussionen handlat om att det inte fanns en plattform. Så, säkert. Så är det. Men nu är det så. Ja. Så att jag tror att det är, naturligtvis kan man ha synpunkter på det, men jag tror att nu måste man köpa det och säga att okej, nu ska vi se till att vara helt förberedda för att klara det. Ja, alltså, jag lyssnar, jag gillar läget, det är bra. Nej, men absolut. Vi gillar också läget. Men precis, apropå likvärdighetsperspektivet så tyckte vi också att ja, men herregud, de allra flesta har ju investerat i en prov- och bedömningstjänst som man har. Framförallt nu efter 2018 när det blev obligatoriskt med skrivproven. Mm. Så varför kan man inte få använda dem? Och så precis det här som du beskriver. Men det är som det är nu.
Och vi kanske inte var där riktigt när det gäller standarder heller kring hur man säkerställer en distribution av prov ut och så vidare. Så att det är hoppfullt att du säger att ja, men herregud, vi kan väl lära oss en plattform till. Ja. Och sen är vi inte låst i det här heller, utan det här är det som allt vi upphandlar, så måste man göra en ny upphandling sen. Och vi tittar på alla olika möjligheter då i den marknadsanalysen. Men jag tänker, det säger väl också någonting om den tid vi är i. Att det är faktiskt, vi är ändå fortfarande på ett sätt ganska tidigt i samhällets digitalisering, och bara det här att förhålla sig till att det kommer nya tekniker och att vi behöver ompröva och att vi behöver inse att det som vi investerar i nu, det är förmodligen inte exakt så det kommer se ut i ekosystemet om 10 år. Så det är också att förstå att det är en, jag tycker någon av er var inne på det också, det här med att man har ju aldrig investerat klart i skolans teknik och i liksom infrastruktur. Och det är ju också en sån insikt att ja, digitalisering driver ju också nya kostnader. Mycket som blir bättre och mer fantastiskt, och vi ska ta tillvara den, sätta pedagogiken och lärandet i fokus och handhavandet. Så. Men det är ju också, det är ju teknik som kostar och kommer att få fortsätta kosta. Så är det ju. Ja, men förlåt, får jag bara flika in det. För det som du beskrev, Marcello, innan, hur man nu ska rigga för att komma åt er provplattform. Ja, men det är ju så man riggar för att komma åt andra tjänster också. Så att det är ju same, same. Alltså, och då behöver man ju lägga de resurserna och de pengarna på det. Ja, och det är därför vi pekar på standarder i möjligaste mån. Ja. Så att det inte bara för DNP, utan kommer funka för andra tjänster som både vi och andra aktörer presenterar för användaren. Så att ja, absolut. Nu ställer de skarpa frågor här i chatten. Hur färdig är Skolverkets provtjänst nu? När kommer skolorna kunna testa systemet? Ja, så som jag nämnde precis nyss, så har vi gjort några tester där vi ser att hela flödet funkar från provisionering till provgenomförandet. Och målet är att en betaversion är klar i april nästa år, alltså 2023. Och sen så kommer vi att testa den intensivt med försöksskolorna. Vi har 100 försöksskolor som ingår i regeringsuppdraget. Och sen rullar vi ut det successivt 2023, och sen blir det då 2024, någonstans mars-april, där vi kör de första bedömningsstöden. Och då ska alla ha haft möjlighet att, alla som ska göra dem, vill jag säga, ska ha haft möjlighet att testa plattformen. Vänja sig vid hela look and feel och sådär. Så, bra. Så det rullar på enligt milstolpeplanen som jag har i mitt projekt. Så kan man säga. Ja. Och nu är du projektledare, så det är bra. Jag är projektledare. Ja, det är bra. Vi har fått en fråga också som jag tänker vi börjar för varje fall i Kalix och kanske Örebro, och sen går vi till Skolverket. Och den handlar om fortbildningen av lärarna. Det finns ju även lärare som inte kommer ha nationella prov i sina klassrum, i sina situationer. Men är det läge att liksom dra alla över en kam, höll jag på att säga, att fortbilda alla? Man byter ju ibland skolform eller klassrum och sådär. Nej, men vi kommer nu i Kalix, det är ju många, många huvudmän som redan har gjort det här, och vi ska göra ett nytag nu kring en liten genomlysning av den digitala kompetensen. Mycket för att vi som huvudman eller som förvaltning ska kunna stötta så mycket som möjligt. Och jag tänker att Olle var inne på det också, att den digitala kompetensen, den ser ju väldigt olika ut, kanske både mellan enheter, men också mellan lärare och elever och sådär. Så att vi kommer göra det nu, en genomlysning, bara för att vi ska få syn på hur ser det ut just nu. Och naturligtvis, jag tror det är bra att man gör lite genomlysningar just ibland, men just nu är det ju mycket med bäring då på den digitala kompetensen som kommer behövas då inom just DNP. Men sen är det är många andra delar i det där också, att förbereda lokalt. Och det är också att för jag menar, även om man har kanske teoretiserade modeller att det ska funka med bandbredd och så vidare, så kanske man inte alltid vet att det gör det. Så att det är en sak som vi har testat, att verkligen göra så här stresstest och lasta ner så mycket som möjligt, så att vi inte står där just innan, veckan innan, och inser att det här blir problem. Vi har sådana verifieringstester för digitala enheter, internetuppkoppling och annat som vi lanserar successivt. Så det är viktigt att ha koll på det. Men precis som du säger, man kan också göra det lokalt. Behöver inte vänta på våra verifieringstester. Jag tror Internetstiftens gamla tjänst Bredbandskollen är en sån. Bredbandskollen.se. Så, ja, men bra. Fortbildning.
fortbildning av alla lärare, hur tänker ni där? Kompetensutveckling? Ska ni få med alla på tåget, passa på att skörda alla de pedagogiska frukterna av DNP? Ja, positiva förändringsvågen? Nej, men jag tror att vi har varit inne lite på det tidigare här. Mm. Och jag tror att börjar man se det här som en enskild grej, alltså det vill säga nu gör vi bara det här för DNP, då är vi nog ganska stor risk att vi kör i diket faktiskt. Jag tror att man behöver ta in det här i den här större kontexten återigen, att faktiskt alltså fortbildning, utveckling, det sker ju kontinuerligt, det sker hela tiden. Och det finns jättebra mätinstrument för att liksom mäta den digitala förmågan i en organisation och så vidare. Så jag tror att ett kort summerat svar då. Ja, vi måste ta med så många vi bara kan kontinuerligt och hela tiden vidareutveckla oss själva i det här. Alla ska med, vi lastar tåget fullt. Ja, absolut. Dålig metafor. Ja, bra. Tack, Jessica. Alla ska med. Jag håller med helt. Det är ju så att i och med att digital kompetens är framskrivet i alla läroplaner och det är, ligger på alla lärares ansvar att se till att eleverna får med sig den här kompetensen. Så jag ser inte hur man skulle kunna plocka bort någon grupp. Alla ska med. Och när ni sitter då på Skolverket, du och dina kollegor, och ni tänker på det här och ser alla de positiva spinneffekterna. För ni har ju, jag har ju följt det under många år, ni har ju ett fantastiskt material, pedagogiskt material, hur ska skolan digitaliseras, hur ska man utvecklas och så. Hur känner du, funkar det att koppla ihop det till DNP-processen? Eller blir den också liksom ett stuprör? Jag tycker absolut att det går att koppla ihop den. Sen finns det ju kanske specifika kunskaper som man behöver just koppla till den här provplattformen. Att man behöver lära känna den, vilken knapp ska jag trycka på, vilka funktioner finns. Kanske också utifrån elever i behov av särskilt stöd, vad finns det för stöd för dem att få i den. Där behöver man ju naturligtvis göra ett specifikt arbete just kopplat till digitala nationella prov. Men i stort så ser jag att får eleverna med sig den digitala kompetens som står framskrivet i läroplanerna, då har de den stora grunden till att kunna genomföra proven. Mm. Bra. Vi har fått en till fråga från er i chatten. Härligt att ni är aktiva. Kommer den här provplattformen ha färdiga nationella prov som är som de som gäller? Så man kan testa skarpt läge, eller ska respektive skola skapa prov i provplattformen? Nej, just nu tänker vi mer demo. Egentligen kan jag säga att det är två saker vi kommer göra. Den ena är att det kommer finnas webbkurser som alla kan gå, rektorer, lärare, administratörer och andra, för att se, som simulerar liksom hur den här plattformen funkar, och så kan man göra dem om och om igen. Så det är ett sätt att liksom lära sig hur själva provplattformen fungerar. Och det kommer komma i slutet på nästa år, så kan man bara köra dem om och om igen. Vi kommer ha demoprov också som man kan logga in, både som lärare och elev, och gå igenom. Och då kommer vi ha de frågetyper och den struktur och annat och vad man kan göra i plattformen. Det är det man kommer kunna öva på. Och sen kommer vi troligtvis att ha, vad ska man säga, provliknande prov, om ni förstår mig. Det är sådana uppgifter som gör att här finns en mattuppgift till exempel som man kan genomföra. Så det kommer finnas också. Men framförallt kommer det vara demoproven så att man bekantar sig med miljön. Det är det som är det viktiga. Ja, så det är det. Ja. Skapa och göra egna prov, det gör man i de andra prov- och bedömningstjänsterna. Okej, bra, tack. Precis, och det är faktiskt viktigt att påpeka. Det här är bara för de nationella proven och vissa bedömningsstöd som vi gör. Så i andra ämnen som inte har nationella prov, där kan man inte använda denna provtjänst, provplattform. Bra, tack. Då har jag en fråga till er, men jag tänker att jag ska låta Johanna mangla den lite först. Se om vi kan få lite andra perspektiv på den. Be prepared. Nej, den handlar om data. Vem har tillgång till den och vem hanterar den? Det är ju såklart en fråga för Skolverket att svara utifrån så korrekthet och rättssäkerhet och så. Men hantering av data och datadrivet och så, och jag tänker på alla era 100-ish medlemmar som också sitter på väldigt mycket data. Vad tänker vi kring? Nu tänker jag inte säkerhet. Det är vi alla trygga med att vi hanterar på många olika bra sätt, och GDPR och så. Men den positiva användningen av det data som kommer genom de digitala, både läromedlen och provplattformarna och liknande. Hur går diskussionen i edtechbolagen? Ja, men här finns ju oändliga möjligheter. Så är det ju såklart. Om vi nu utgår från att vi har det säkert och vi har det GDPR, alltihopa, så är ju det egentligen hela interoperabilitetsfrågan. Hur kan vi jobba med data mellan systemen? Och SS 12000 är ju en del, men det är de här skoladministrativa uppgifterna. Uppgifter om användare, så att man säkrar det. Sen finns det ju de andra, kanske lite mer pedagogiskt spännande uppgifterna, att man sitter och jobbar i en prov- och bedömningstjänst, i ett läromedel, och hur kan man samla det? Hade jag varit lärare och kunnat få något samlat resultat på hur mina elever, hur det går för dem i olika
områden så är ju det är ju guld. Och den diskuteras ju jättemycket. Jag tror det var inte ett seminarium kring det igår också här. Hur man faktiskt kan bli... Datan finns ju där. Sen kanske den inte alltid är ren, men det skulle vi utgå från att den var. Eller var faktiskt den vi hade den också uppe på morgonens seminarium, lite här med datadrivet. Men om vi då bara går till det rättssäkra perspektivet. Hur hanteras datan utifrån DNP? Och då måste jag nämna också varför vi är lite försenade med hela DNP-införandet. Och det är att tidigare hade leverantören en molntjänstleverantör som är amerikansk i USA. Och då var de tvungna att flytta den till EU. Och det är det vi håller på med nu. Och det kommer bli klart här vid årsskiftet. Så det innebär att vi då säkerställer att vi har GDPR-efterlevnad, kan man säga. Sen jobbar vi extremt mycket med att se hur... alltså var gränserna går, för vi har olika samverkansparter, till exempel Vetenskapsrådet som har Sunet, som äger då EduID, som är ett alternativ för de som saknar en inloggningstjänst. Då. Så egentligen, vem äger data, när, och sen livscykelshanteringen som det heter av den datamängden. Alltså när ska vi kasta det och när ska vi arkivera det och så vidare. Så att vi jobbar väldigt intensivt med det och kommer också reglera det i föreskrifterna, bland annat då. Så det är stort fokus på det. Och det tar tid. För det är otroligt viktigt. Vi kommer att ha väldigt mycket data i den här provtjänsten. Och då gäller det att hantera det på absolut bästa möjliga sätt. Jättebra. Då har jag faktiskt en avslutande fråga. Och det är, nu ska ni få flytta er 10 år framåt i tiden. Och har ni inte fått förbereda. Men om 10 år så är ni välkomna tillbaka till det här seminariet. Och då kommer vi stå här och prata om DNP. Hur blev det och vilka nya utmaningar har vi? Vad är det faktiskt vi kommer prata om då? Har vi sett, har vi skördat den positiva effekten? Har det kommit liksom synergieffekter som har lett till ett annat sorts användande i skolan? Kommer det här vara bara alldeles självklart? Eller kommer det ha blivit ännu större fokus på datat och rättssäkerhet? Har vi haft någon som har hackat systemet? Har det hänt saker? 10 år, mina vänner! Har ni hunnit tänka klart nu? Ja, varsågod, Johanna. Och det här är min högst privata, alltså lärar Johanna, tror jag, nu. Och fast jag behöver nog mer än 10 år i och för sig. Du kan få ta stretchare. Ja, kan få ta. För då tänker jag faktiskt att nationella prov kanske inte ens finns. För att vi jobbar så bra med data så att vi kan följa upp och jobba rätt säkert med elevernas kunskaper och bedöma dem utifrån det. Så. Men jag tänker att det kanske är 20 år fram, jag vet inte. Ja, men vilket spännande perspektiv. Du tog ju upp det här med data, liksom, hur man kan jobba med data, så tänker jag. Why not? Men annars så tänker jag väl att då är det ju varje kommun har sin provtjänst och proven distribueras ut. Du tyckte det var lite revolutionär där, lite rebell. Ja, det är bra. Tack. Ja. Vem har någon annan 10-årsspaning? Vem är next på tur? Jag kan tänka mig att om 10 år har vi väldigt stora datamängder. Många elevsvar egentligen i vår provtjänst som jag tänker forskare och andra skulle vilja använda för att kunna kanske använda artificiell intelligens eller annat för att se progressionen hos en elev från årskurs 3 till årskurs 6 till årskurs 9 till exempel. Hur man skriver uppsatser eller vad det nu kan vara. Så att det ser jag att det hade varit väldigt intressant. Och lite långtidsstudier på andra, med att ta in andra till aspekter. Exempel. Så, vad händer när man är 40 och så? Ja. Vad händer när man är lite äldre? Och det är därför det är så viktigt att vi tänker till när vi bevarar. För jag vet att i andra länder så arkiverar man inte så mycket elevsvaren. Utan vi har fått ditt betyg, gått igenom det med läraren, så slänger vi det. Men så tänker vi inte i Sverige. Nej, men det är ju, tycker jag, för alla som är med här också som har jobbat med övriga samhällets digitalisering, så är det precis just så. Inte för lite data, men faktiskt inte för mycket heller. Exakt. Och inte ha för hysteriska idéer om allt som går att göra, för man missar ofta målet då. Så det gäller att tänka till just när man sitter i möjligheten att bestämma hur man ska ta in och skära i datat. Jessica, vad händer om 10 år? Jag tänker först och främst, då pratar vi inte om digitala nationella prov, utan finns de kvar så pratar vi om nationella prov. För det är en helt självklar del av skolvardagen. Så tycker jag. Ja, bra. Toppen. Olle? Om 10 år har vi tagit oss förbi denna mur med problematik kring liksom tekniska teknaliteter. Alltså vi måste ta oss vidare. Och det är också om 10 år vi skördar frukterna fullt ut kring det här. Och koppla på kanske AI på något sätt. Använder all vår information på ett kvalitativt sätt. Men där är vi om 10 år. Ja, men lysande. Jag kan sälja mig till det också. Jag älskar tekniken, jag älskar att hålla på med tekniken, och så blir man ju ofantligt trött för att inse att hela vårt liv och hela våra generationer är präglade av denna teknikinförande och teknikproblematik. Men Christian, rädda oss. Vad händer om 10 år? Nej, men jag tror också AI.
Och sen jag höll på att fundera också under tiden ni pratade att jag tänker om 10 år. För jag tänker om man ser skolans digitalisering som en del av det här samhällsperspektivet och all digitalisering som sker i samhället, så kanske vi står om 10 år och på något sätt försöker orientera oss i hur samhällsutvecklingen ser ut. Och sen tror jag precis som Jessica sa att vi kommer inte prata om digitala nationella prov, utan då i så fall så pratar vi bara nationella prov. Det är så naturligt, tror jag. Mm. Ja, men jättebra. Jag säger tack till er som har varit med oss i konferensen. Jag säger tack till Johanna och till Christian och till Olle och till Jessica och Marcello. Tusen tack för att ni kom. Jag tänker ändå digitala nationella prov, så svårt är det inte. Men det är ett förändringsprojekt. Vi behöver ha många goda krafter med oss. Och med det så säger vi tack och adjö. Tack så mycket. Tackar. Tack.